Ska du ha på dig de skorna? Ska du inte ha dina fina skor då? Hallå allihopa. Idag ska jag och min bror med sin son Ville och Bebbe Bus. Vi ska åka till Ulricehamn. Vi ska gå till lekplatsen. Vi har varit här en gång innan. Vi har till och med gjort en vlogg om det, tror jag. Och sen så, där ska vi grilla korv. Lekplatsen, ja. Precis, hej. Ja. Och sen har jag packat en väska. Så vi ska åka till badhuset. Badkorget? Nej, inte badkorget. Badhuset ska vi till. Så, allt är färdigt. Jag har med mig kol, jag har med mig massa godheter, kaffe, dricka, bubbelvatten. Så nu är det bara att packa oss in i bilen och så åker vi. Johnny, du får vara i hundgården. Är det okej? Okay? Det är bra. Ja, vi sitter i bilen nu. Strax fram hos Bosse Bus. Så ska vi plocka upp dem. Och så åker vi in till stan och grillar korv och hänger på lekplatsen. Kolla framför oss här. Häftig. En gammal bil. Ska vi hitta grillplats först, Bebbe? Ja. Här borta är det. Nej, men vad tror vi åker hem istället. Annie är med. Kyrpuppa. Men där tar vi Bosse, eller? Eller? Vad gör du? Akta dig där nu, Bebbe! Bebbe! Kom på gränsen! Bebbe, kom här! Kom! Ställ dig här! Där är jag, perfekt! Kolla nu när Ville åker! Åker vi? Kommer du i dig? Stenhårt! Var det häftigt? Bebbe Bus ska åka linbana. Får du hålla i det, Bebbe? Vad duktig du var! Nej. Vad roligt! Nej! Ska Ville åka? Får du åka nästa gång? Woo! Oj, oj, oj! Ska du gå upp till Annie idag? Ta den då. Hallå, Bebbe. Får du hålla i det hårt? Håll i det hårt. Håll i dig. Håll i det hårt. Åker Annie. Blir det varmt på sig? Nej. Nej, men det blir varmt här. Vi tar varsin kör nu då. Ville? Bebbe? Wow. Går det, Bosse? Sätter du då? Vi tar
Ja, ja, vi har ju pinnar. Mm. Nu gör det. Smärt. Oh. Inte pilla för den. Vad är det frysen? Vad bra, men det är ju bra kol. Duktig. Mumsigt. Här är ju... Kan du hålla den, Bebbe? Så ska jag lägga den i ett bröd. Vill du ha ett bröd? Ja. Mm. Så får du strax med, Ville. Så. Vill du ha ketchup? Säger vi chup-chup? Ska jag ge dig ett litet tips här. Ett råd. Rådet lyder, vi lägger ketchup i brödet. Så rinner det inte av. Nu är den lite varm. Var det varm? Får du dricka lite? Annie fixar åt mig. Ja, Annie fixar åt dig. Så, då har vi senapi, hamburgardressing, det gillar jag. Ja, gillar du det med? Vitlök, aioli och som pricken över i, rostad lök. Kalle har haft en ketchup under på bjärket, pappa. Det är Kalles fel. Mitt fel, allt är mitt fel. Vi kommer sent är mitt fel. Att vi har för ja, det lite... var ju ditt fel, jag satt här i en timme typ. Aj, vad fan. Ta då. Ja, men så är det. Det var mitt fel att vi kom sent och det var mitt fel att det inte var tillräckligt med kol. Nej. Precis. Var det mitt fel att det regnade med, eller? Nej, det vet jag inte. Ja, det är inte enkelt, den ligger på gård efter. Nej, så är det, precis. Har det gott, bebbe? Vatten. Syns vi uppe i badhuset? Ja, det gör vi. Trollet! Gott, det regnar. Börsten upp! Okej. Så, är du beredd på att bada nu då? Nu är vi på väg in till badhuset. Badhuset. Regnet kom ju precis lagom nu, Bebbe. Nu har vi grillat färdigt. Eller hur? Bada. Ja. Ska du bada och plaska? Ja. Ja. Då gör vi det. 2 hours later. Gott att bada, Annie. Sahara är det liksom stekhet och här bara blir det. Regn, snö och drivis. Bebbe. Bebbe. Ja, men där borta är solen. Titta. Ja, långt där borta. Var det gött att bada, Bebbe? Mm. Vill du då? Gött? Ja. Ja. Ja, ja, du tyckte också att det var gött att bada. Oj, oj. Nu ska vi se här. Vi är på väg in här nu. Till badrummet, Bebbe. Se hur långt de har kommit. Är du med nu då? Så vi går in och kollar. Smyger vi oss in här. Wow. Så tänder vi ett lite. Vi tänder lampan. Wow. Kom nu, inte gå in, gå in till det dammet. Gå runt här. Kom. Ska vi se här. Åh. Kolla här, Bebbe. Kolla här. De har börjat montera toaletten. Ser du? Och väggarna här är färdiga. Och inschaktet.
Det mamma ville ha. Ser du? Bra va? Det blir ju superbra det här. Ja. Nu har vi... Vi har grillat korv. Med Bosse och... Och Annie. Ja, oh, Annie med. Och sen så var vi ju... Vart var vi sen? Kommer du ihåg vart vi var? Vi var ju och bada. Bakhuset var vi. Och sen så åkte vi hem. Och nu har vi ätit mat ifrån dagen efter. Anna gjorde en kyckling sparrisgryta med nudlar. Och det var supergott även dagen efter. Mm. Så nu har Bebbe fått sig en liten tablettask. Dödas asken. Ja. Och tittar vi lite på TV, myser. Och så dricker jag lite kaffe. Och så ska vi väl ha det gött här ikväll. Ska du sitta på pappas knä? Åh, vad mysigt. Åh. Så nu... Nu ska vi gosa lite, äta lite gött och sen ska vi lägga lilla bebebus. Och så ska jag göra en grön ärtsoppa. Alltså på gröna ärtor, inte gula ärtor utan gröna ärtor. Och det ska bli lite kul att prova, för det har jag aldrig gjort. Så tack för att ni har tittat. Och vi ses väl nästa gång, som sagt. Japp! Ha det gött. Hej, hej. Hej. Ska du säga hej då till vloggfamiljen? Hej då, Sofia. Ja.